Ja, då är vi uppe. Vi är på Der Dachstein, en av få glaciärer i Europa som vi kan åka skidor på. 2700 meter och väldigt ofta stabilt föra här uppe. Ja, nu är vi på plats här på en av två glaciärer. Det här är 5 km slingan som alla världens åkare snurrar runt på. Och för vår del på lägret så kör vi väldigt mycket teknikträning. Och jag har ju varit runt på många platser och det här ser jag som är bästa platsen. Jag kan inte se någon bättre plats att inleda en skidsäsong. Det blir din skidsäsong med det här läget. Thank you.